Ni är hjärtligt välkomna hit allihopa. Vad roligt att se att det är så många som har hittat till våra tält. De här två timmarna ska vi tillsammans ägna åt ett ämne som heter vård på distans, som är väldigt spännande. Det här seminariet anordnas av Västerbottens läns landsting i samarbete med våra kamrater från Karolinska universitetssjukhuset. Vi jobbar nämligen tillsammans för att utveckla området vård på distans. Jag vill också informera om att det här seminariet spelas in och det livesänds, så att ni vet om det. Vård på distans, drivkrafter, utmaningar. Är det så att vi behöver hjälpas åt för att utveckla det här området? Det är där vi kommer att ha fokus idag. Jag heter Margit Håkansson. Jag är utvecklingschef i Västerbottens läns landsting. Vi har lång erfarenhet av att jobba med olika distanslösningar och är väldigt glada att det är fler som börjar inse att det här är ett både spännande och jätteviktigt område. Frågan varför. Varför ska vi bedriva vård på distans? Vad kan det vara bra för? Vad är våra drivkrafter? Ja, det allra mest uppenbara, det är ju det här gapet som skrämmer oss alla, den här hajen. Och i det där gapet så har vi ju både den demografiska utvecklingen med en åldrande befolkning som vi kan utgå ifrån kommer att kräva väldigt mycket mer av oss om vi ska kunna leverera vård till alla av god kvalitet. I det här gapet så ligger ju också den medicinsk-tekniska utvecklingen som går faktiskt väldigt mycket fortare än vad vi förmår hantera med de resurser som vi har. I det här gapet så ligger också behov av nya arbetssätt, behov av nya kompetenser, kanske kompetensförskjutning och nya roller. Så det är väldigt mycket som finns i det här gapet som vi måste hitta nya sätt att hantera. Och här finns ju nya arbetssätt naturligtvis. Så det är väl kanske den absolut största drivkraften. Sen har vi också den här vågen. Och det är ju så att vi har ju ett uppdrag att bedriva en god och jämlik vård. Man ska kunna ha tillgång till expertkompetens även om avstånden är långa. Eller om man av andra skäl har svårt att ta sig till vården. Jag var tvungen att ta med det här citatet från vår doktor Peter Bergen i Storuman, för han uttrycker sig alltid väldigt klart och redigt och rakt på sak. Han säger så här: vi tvingas ständigt hitta nya sätt att arbeta på för att folk inte ska dö från oss. Och då kan man snacka drivkraft. Så att det finns många skäl att utveckla den här vårdformen som jag skulle vilja kalla det. Så här ser Västerbotten ut. Och det ligger ju där näst längst norrut i vårt land. Det är ett län som har väldigt mycket glesbygd. Befolkningen är väldigt koncentrerad till kustområdena. Och det i sig är naturligtvis en väldigt stark drivkraft ur vårt perspektiv. Men ju mer vi jobbar med olika tillämpningar och lösningar, ju mer har ju vi funderat över: är det här bara för glesbygd eller är det så att även storstäderna skulle kunna få ut samma nytta som vi ser att vi har fått ut? Varför behöver vi då hjälpas åt med den här utvecklingen? Ja, det är ju så att jobbar man med utvecklingsfrågor så hittar man hinder som man behöver ta sig över. Och en del av dem handlar ju om precis det här. Det är de här frågorna som kommer. Finns tekniken? Är den säker? Är processerna beskrivna? Hur garanterar man patientsäkerheten? I vilka situationer lämpar sig distansvård? Hur är det med juridiken och ansvarsförhållandena? Vem är ansvarig när någonting går fel? Hur är det med betalningsmodeller, incitament, ekonomistyrning? Är det faktiskt så att vi idag kanske har system som motverkar den här typen av lösningar? Och den kanske allra svåraste frågan: hur jobbar man med implementering på bredden? Det är alltid lätt att få enstaka öar att växa och frodas, men hur lyckas man implementera på bredden? Och det här är frågeställningar som vi tror att vi snabbare löser om vi hjälps åt med dem.
Så det här är den här innovationshubben som vi då har ihop med Karolinska universitetssjukhuset och våra parter från industrin. Och vi tror att det går att hitta ingångar där vi kan kliva in tillsammans och mötas och hantera de här frågorna, då kan vi driva den här utvecklingen med mera kraft. Och ni vet att framtidens patient som vi brukar prata om, den är redan här. Vi hade för något år sedan ett sånt där väldigt roligt exempel hos oss i Västerbotten där en äldre dam, 80 plus någonting, från Västra Götaland hade fått besked om att hon skulle opereras. Hon googlade sig fram till att Västerbotten var ju rätt så bra på just den där typen av operationer. Och så googlade hon fram att vi också bedrev rehabilitering på distans. Så hon skickade helt enkelt en fråga, får jag komma till er? Så att de finns redan här. Vi ska vara med om i eftermiddag de här två timmarna. Vi ska få erfarenheter, vi ska få exempel både från storstad och glesbygd. Vi ska få se praktiska demonstrationer, ni ska få följa med in i virtuella rum. Vi ska diskutera vinster när det gäller samhällsekonomi, vårdkvalitet, miljö. Och vi ska försöka borra lite grann i den här frågan. Behöver vi en nationell samverkan runt det här området? Och det som jag tänkte att vi alla kan ju fundera över under de här två timmarna. Det är ju, är det här en önskvärd utveckling? Vill vi det här? Och i så fall, hur kan vi från olika perspektiv bidra till att få igång den här utvecklingen med kraft? Finns det risker? Vi kommer att avsluta med en paneldiskussion där vi har både politiker och experter här uppe på scenen. Och då finns det möjlighet att ställa sådana frågor. Med det så tror jag att vi drar igång.